Anna Anka har bytt namn igen, det heter hon nu. Svenska Hollywood-frör-profilen Anna Anka ändrar sitt namn på sociala medier, ännu en gång. Anna Anka, 53, blev en känd profil efter sin medverkan i Svenska Hollywood-fruar. Under programmet fick de svenska tittarna följa henne och flera andra fruar i deras glamorösa liv i Hollywood, Kalifornien. Vid tidpunkten Anna var med i programmet var hon gift med Paul Anka, 83, men under 2010 bröt hon och exmaken upp. Efter skilsmässan med Paul förlorade Anna även vårdnaden om sina barn efter två långa och utdragna vårdnadstvister. Anna Ankas stora kärlekslycka efter Paul Anka. Anna lever idag tillsammans med sin make David Johansson, 30, som hon har varit gift med sedan 2020. Då och då visar Anna upp sin stora kärlekslycka på sociala medier. Senast delade hon med sig av en bild där hon pussar sin man på Alla hjärtans dag. Det vi har är kärlek, det är vackert som en duva. Varje minut vi tillbringar tillsammans rör vårt liv och själ. Vi är ihopkopplade på en sådan djup nivå det kan inte ta ifrån oss, inte ens djävulen. Oavsett vad som händer, så mycket är säkert. Våra själar är ett tills livet stänger gardinen. Jag kommer att älska dig på gott och ont. Tack för ditt hjärta av kärlek så sent och snällt. Det är mer värdefullt än diamanter eller guld. Älskar dig, skrev Anna då. Anna Anka byter namn på sociala medier, igen. Trots att Anna kanske inte är den mest frekventa med att lägga upp bilder på sin Instagram, finns det en annan sak hon ofta ändrar på plattformen, nämligen sitt användarnamn. Hen har tidigare rapporterat att Anna i våras bytte namn på sitt Instagram-konto till Prosperity Anka, vilket betyder välmående, men nu har Anna bytt ännu en gång. Denna gången till 4 Anna Anka. Så här svarar Anna Anka när Hent frågar henne om anledningen bakom namnbytet. Anledningen till namnbytet är att jag är med i en ny tv-show till hösten i Norge så tittarna kan hitta mig under resans gång. Så det är för att underlätta för följarna. Vad spännande. Det ser vi fram emot att följa, Anna.